Hejsan, det var Joakim här. Jag tänkte visa hur man lägger till preg på ett album. Du är det första album. Till exempel Saga-album, som kanske är det mest vanliga vi har. Det finns en papperstyp, storlek, nästa, omslag. Omslagsmaterial tar jag här. Och vill man ha preg så väljer man preg, den mittersta. Den till höger är print, så printar med flappad på omslaget. Preg är ju lite lyxigare men lite mer begränsat. Här är det ju en font i en storlek. Men det blir väldigt exklusivt. Man får en guldfolie till exempel nedstansad i omslagsmaterialet. Här kan du skriva dina tre linjer. Max tre, det kan vara en. Bryllup. Eller till exempel ha Anne. Kanske. Och så nästa steg, med vilken färg du vill ha. Guld. Nästa. Tar vi omslagsmaterial. Till exempel laguna gröna. In färg på inmaten på pappret på insidan. Kartongen. Boxar inte. Ta nej tack nu. Nästa. Jag får en uppsummering av vad du har beställt. Och så tryck på skapa. Då sätter han samman tillsammans albumet du har specificerat. Och så kommer vi till det här. Då har bilder, steg nummer ett. Till exempel några stycken här. Har man många, jag tror jag för få. Jag tror många kan man trycka bara hokus pokus staven här. Så kastar in alla bilder i räckefölje. Efter datum eller tid eller nummer. Ja. Men nu har jag för få bilder så funkar inte det. Men i alla fall ska jag visa omslaget här. Så ser jag nu pregtexten. Och som ser sitter den fast. Den är inte regerbar. Därför måste man trycka på nästa knapp här. För att släppa lös designen. Och då kan vi placera den här där vi vill ha den. Då kan jag gå in och ändra för att det ska vara ett fel. André sitter den här killen, så att vi måste ändra till det. Bra. Men du kan inte ändra färg och sånt, för det står i prigbeställningen nu. Men placeringen kan du ta. Fram eller bak. Eller, ja. Så svårare så är det väl inte. Sen kan du gå tillbaka till lag. Så är den bestämd där. Lycka till!